Jag har funderat många gånger på vilket som är det vackraste ordet i det svenska språket. Och jag har kommit fram till att det är vårdagjämningen. Själva ordet med mjuka konsonanter och en del, de flesta, mjuka vokaler. Men också därför att vårdagjämningen förebådar det finaste och bästa vi vet, nämligen våren. Ljuset och värmen är på väg tillbaka. Och därför älskar jag vårdagjämningen.